två personer färdas på Ljusnan, den älv som löper genom Hälsingland. Och medan deras eka sakta rör sig genom landskapet berättar den äldre av dem, som är en slags sista gårdstrykande sagofarbror för en yngre, olika historier som på olika sätt berör älven och landskapet. Ofta mörka och skrämmande sådana om uråldriga bortglömda fasor och varelser från folktron som trots modernitet och sekularisering lever kvar i naturen och skogarna och tar sig in i olika personers vardagsliv. Boken Ljusnan du mörka av debutanten Lars Landgren består av ett gäng ruskiga och atmosfäriska historier där det förflutna och kanske också naturen återvänder och läxar upp samtiden för dess fåfänga, glömska och historielöshet.